Ja, ah, tjena, läget? Ja, gött, perfekt. Vet ni, musik till sin, vloggar och YouTube-videor och sånt, det är alltid lätt att hitta musik. För att risken är att man får en copyright claim, för man har någon copyright upphovsrättsskyddad låt. Och det bästa då är att man går in på YouTube, söker på no copyright sound eller no copyright music. Och då kommer du få massor med resultat. Men det du ska göra då är att du ska sålla igenom de låtar som du tycker bäst om, kolla vilka artister det är, gå in på SoundCloud och därifrån kan du ladda ner musiken. Och det är också viktigt att kolla på att det är rätt copyright att du kan använda till en video. Speciellt om du tjänar pengar på dina videoklipp också, då är det extra viktigt att kolla vilken licens det är. Är det okej att använda den här musiken? Fast du tjänar pengar på det. Men om du tjänar pengar på dina videor så har du också lite koll på det, troligtvis. Så, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Det var ett kort tips till liksom YouTube-tips. Ja, det var tack så mycket för att ni kollade på det här klippet. Det kommer det kanske fler sådana här YouTube-tips, tror jag. Det är avslutande enkelt. Det är bara att köta lite mellan oss, en kamera och oss emellan. Ja, ja. I alla fall, ha det så bra. Ses vi i nästa video. Man tror nästan varje dag så håller det på YouTube. Så ses vi där. Ha det bra.